cykel fick träffa lille skutt som skuttar fram och tillbaka. Vi blev förvånade över skutts hoppande. Höken funderar och inser att lille skutt gillade höken och tycker det är kul att höken är med i spök jakt Sverige. Spökkungen han är trevlig och snäll, för då kommer man få en karamell. Om man är snäll och trevlig mot spökkungen. Höken åker bil med bollen. Vi hade trevligt på vägen till spökjakt. Bollen är snäll, trevlig och är i samma år som höken. Spökkungen.